Nu. Det är jättehalt. Hoppa av då. Du glömde säga. Nej men... Säg. Säg det. Säg. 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 Vems häst är det? Säg. Nej, sluta. Vems häst är det? Vems häst är det? Och vad är det för djur? Vad är det för djur? Låsna. En puss. Vi gillar inte pussar. En puss var sån. En puss! Vem är det där?